Hans-Olof Blom som är projektledare för Levande Stockholm. Kan du berätta lite om bakgrund och syfte med projektet Levande Stockholm? Jag har varit projektledare i Levande Stockholm sedan 2015 då själva konceptet kom i budgeten och där nämnden då föreslog att man skulle göra sommargågator, sommartorg, ett ökat stadsliv ute och för att få trivsammare vistelsemiljöer. Ja, Levande Stockholm i år landar på ungefär lite drygt 20 platser. Ja, det som är nytt för i år också och som vi också jobbade lite med inom projektet förra året, men det är också att i budgeten så kopplade man in kulturnämnden att ska vara med. Så att de har jobbat med dels att få evenemang som vi såg här lite för en stund sedan på Skånegatan. Dessutom så har vi, och det hade vi även förut, en staty av Bett Larin som heter Upp, som står på Bergsgatan. Och sen tillsammans med Stockholm, och det här är tillsammans med Stockholm Konst. Och tillsammans med Stockholm Konst kommer vi också ha en musikbänk som står uppe på Gustav Adolfs torg. Och sen blir det ett antal evenemang med dockteatrar och lite sång och spel som kommer att ambulera runt på de olika platserna. Hur har responsen varit från allmänheten kring projektet? Det man kan säga när man började 2015, då var folk bekymrade för att parkeringsplatser försvann. Man hade problem att parkera och då var perioden kortare, då var det juni till juli. Och då, egentligen så sjunker trafikintensiteten i Stockholm under sommarperioden. Stockholmarna åker ut på landet. Så det dyker upp att man tycker att det försvinner. Men sen kommer det också många positiva synpunkter ifrån. Hornsbergsstrand är en sån där i år var vi tvungna, eller vart det en senare lagd vart den inte, men vi gör ju om de här gatorna när det är servicenatt och vi har många av dem där det är servicenatt på måndagen och då var det tyvärr som så att Hornsbergsstrand gick igång som den sista och där kändes det som att de kommentarerna som kom in var att folk längtade efter att varför har ni den så sent? Så att det är positivt.